Ja, ni känner igen kartan. Ni har koll på den vid det här laget. Och NFC, jag förtydligar det här att det gäller ju även upp till 12 sjömil från kusten. Mm. Men upp till 12 sjömil. Och alltså vi har ju tillstånd att använda våld mot militära flygplan som inte hör till koalitionen, som är beväpnade och som inte verkar vända när vi liksom kommer nära. Och om de skjuter på så får vi naturligtvis besvara elden. Några frågor? Första uppdraget, den officiella versionen, var ju att Red 4 misslyckades med att undanröja ett luftvärnsbatteri. Enligt rykten ska besättningen till batteriet ha varit utslagna av spliff och vitsa. Så att därför så var inte radarn igång och därför kunde vi inte beskjuta dem. Blue 4 slog ut 2 av 3 batterier. De bägge kvarvarande batterierna är nu ur bruk. Eller ja, de bägge kvarvarande batterierna, det är alltså det röda och det blå är i bruk. Så dessa måste vi liksom ta höjd för. Det står på kartan sen. Red 4 lyckades flyga in humanitär hjälp till Sukumi. Men via en luftbro, men luftbron är stängd så länge det närliggande luftvärnsbatteriet uppe i Batumi-trakten är i drift. Och Blue 4 hade lite otur förra helgen då de förlorade en drönare som ingen vet riktigt hur det gick till. Dessutom så blev 13 marinkårssoldater dödade av en bombattack utförd av bordovisk milis flygvapen. Legoknäktar. Goda nyheter för Blue 4 dock. Ni har hittat drönaren. Så nu kan röda hoppa ner till, om ni inte har några frågor på detta. Inte idag. Nej. Inte för mig idag. Yes, då kör vi vidare. Den här attacken mot marinkårssoldaterna har ju gjort att hemmaopinionen blivit lite upprörd. En del vill ju se krig och blod och våld. En del vill se att vi har inte där att göra och vill dra tillbaka soldaterna. Men vad som händer är att man ska skicka ett svar i form av 2 B-52 fulla med kryssningsrobotar som ska slå till mot flygbasen som attackflygplanen startade ifrån. CIA har hittat sin drönare. De har en annan drönare som ligger och spanar på den. De har dock rapporterat att fientlig milis redan är där och börjar liksom skruva ut drönarteknologi. Så att det gäller att ta sig dit ganska så fort för att försöka bomba både drönaren och de här lastbilarna eller vad det kan nu vara för fordon som de har med sig för att stoppa i teknologin i. Så att inte någon av någon teknologi kommer i orätta händer. De här förbandet som utsatts för bombanfall förra veckan är nu utsatta för markanfall. Så att de behöver skydd också. Och här är lite förtydligande vid CAP. Vädret är ganska klart med lite blåst från väst-sydväst. Från havet in mot kusten i princip. Thunder står för Close Air Support för marinkåren. Och det finns stridsfordon och stridsvagnar i närheten av punkt Tripoli, brytpunkt 2 i era navigationssystem. OBS. Minimera skador på civil bebyggelse. Ni har till er hjälp Mavericks, attackraketer och inte minst automatkanonen. Odin har frekvens 270 och vad ni vill köra för frekvens innan är som sagt vad det får ni lösa själva.
det här är då punkt Tripoli ligger vid den lilla byn Ashigvara. Och här inne i skogen så ligger så har marinkåren tagit skydd. Och de beskjuts för närvarande av stridsfordon i byn. Här kommer ett annat gäng stridsfordon som man misstänker kommer göra ett omtag. Och det är även på väg in pansartrupper från väst. Lightning då, Harriers. Ert mål är att precisionsbomba bort drönaren från jordens yta och eventuella lastbilar med drönardelar. Och ni har vardera 4 GBU-12 och en Lightning-pod för att lösa detta. Odin Flight ligger på 270. Vad ni kör internt är mindre viktigt. Bara ni inte ligger på 243 som ni låg förra gången. Och det var väl mitt fel som hade skrivit i briefingen. Men inte 243, för det är ju guard. Ja, då kommer Mother stänga av guard på sin radio så får ni inte någon varning sen. Thor, ni har uppdrag att ligga i block och vara block längs gränsen mellan Abdovia och Bordovia. Så att inte fientligt flyg kommer in den vägen. Ni kommer att ha vanlig jaktlast. Och ni har 270 till Odin och 274 till Texaco. Ifall ni behöver tanka. Och Odin då. Odins uppgift är att behålla en bild av luftläget så att se vad som händer. Se till att en no-fly zone upprätthålls. Och även hålla koll så att de attackföretagen har ryggen fri så att säga. Och det gäller även flighten Mighty One som är alltså B-52-orna. De kommer att vara vita så jag ser dem i alla fall. Ja, de kommer ju ha rätt transponder på. Perfekt. Men Red 4 kommer ju inte ha någon aning om vad det är för några så att de kanske blir nyfikna. Och då kanske det kan vara bra att skicka Thor dit för att få en glöm. Glöm inte att starta upp era Mavericks också. Lightning rullar också. Thor rolling. Ja, vi får kolla på er. Men jättebra idé att ni flyger ut via Poti, men ni som Tor, ni flyger väl rakt uppåt va? För ni ska ju flyga kapp där uppe. Japp. Men okej, ska vi se. Du kan ju flagga dem eftersom det är de som lämnar flygplatsen nu. Så. Ja, precis. Säg till när ni passerar Poti så jag kan märka ut det. Kärp längs gränsen, ja vad fan. Ja, vänta nu ska jag försöka dirigera längs gränsen. Ni ska inte åka för långt för ni åker ni över på i Bordovia så. Odin Lightning Flight checking in. Vi befinner oss just nu över Poti. Riktmärke är triangelformad ö vid havet som leder in i en flod. Jag ser er. Det är också bullseye annars för mig. Gott, vi ställer in brytpunkt 3 och sticker ditåt. Låter bra. De här bricksen var inte allt för lättare, det var för close. Jag har inte visuellt på någonting inom målområdet i alla fall. Eller vänta, jo, jag har någonting som brinner i målområdet. Jag tänker försöka ta en närmare titt på det som brinner i målområdet. Det kan vara vår... Jo då, jag ser formen av en drönare. Jag försöker lägga en bomb på drönaren då. Ja, bomba drönaren, den är absolut viktigast. Sen om de har lyckats fått in något till lastbilar så ska ju de också bombas. Jo då, jag ska bara se... Jo då, jag borde vara så att en bomb går iväg. Shooter.
Shooter pickle. Rifle. Fan är det där för bra? Ja, det här är en A8. Rifle. Oh. Okej. Okay. Vad är det för något? Nu ska vi se. Men nu ska vi se. Kommer två stycken unknowns i två grupp också. Utifrån vattnet. Så de vill jag kolla på. De ligger på 17 000 fot. Min bomb spårar inte. Om ni åker gå ut mot 2-5 meter. Går in mot målet. Du kan använda min laser om du vill, men jag vet inte om du kan se den. Upplåsta dessa två här. Oj då, akta dem. Ja, det är precis. Sonic, ser du min laserpunkt? Jag måste vara långt väståt. Nordväst. Ja, de flygen som du rapporterar om här, de ligger inne i SA2:ans range, så att det är ingenting vi kan komma in och komma åt och titta på. Nej, det strunt i dem. Men ta de som kommer upp i vattnet, för de verkar ju... De vill jag veta. Sen kommer förmodligen Mighty in här, som ligger lite längre ut. De skulle ju hålla sig... Försöka hålla sig utanför 12 000... Nej, vad heter det? 12 000 meters... Det här sjövattenmarkering, jag vet inte. Heter det 12 000? Sonic! Min missade... Jag har fattat. Gick du på min laser eller egen laser? Thunder 2, vart du på väg? Jag gick på egen laser. Okej, okay, tänk på att vi kommer behöva ha olika laser. Ja, men du kommer bli nedskjuten av SA2 där. Tänk på att vi behöver ha olika laserkoder om vi ska använda varsin laserpodd. Kolla här på 25347. Vad är det för någonting? Den kommer rakt klockan 12. Någon av er, jag vet inte. Ja, jag ser vad det är för någonting. Sonic har bytt till 1678. Uppfattat. Lägg ut det bakom. Shooter Pickle belyser målet. Bomben söker sig mot målet. Ja, vi har en SU-27 över vattnet där. Ja, jag kollar den bak. Fan, den kommer gå på träden. Ja, precis. Nu, den andra vänder väl uppåt tillbaks till kusten där. Ja. Men vänd då och exportera in Mighty. Ja. Mighty här. De är på 263 för 60. Du kan gå in, Sonic. Jag har dem on scope. Thorcom 250. Thorcom 250. SU 29 år. Ja, men det låter väl rimligt. Det är väl något som Red 4 har. Då också. Om de agerar aggressivt, lura bara in dem i eget samteckning. Sonic, du kan gå in. Jag gjorde anfall. Gick långt. Jag uppfattar att jag försöker igen. Nej, vad fan. Alltså på riktigt. Jag blir knäpp här, alltså. Jag också. Ingenting går bra idag, alltså. Oh my god. De är så nära så jag kan inte sätta dem som något. Vad är det där för en jävel? Nu är det ju den här vill ju jag knäpp. Jag har stridsvagnar i Alena borta. Jag ska försöka komma med som är Alena och klippa dem. Hur är det man bytte CCIP-sikt till A10 då? Thor. Det är väl hudsorg och så DMS på ner eller höger eller vänster. Jag tänker ta en titt och se om jag ser några lastbilar här, men jag verkar inte se några lastbilar, bara den röda drönaren. Thor, ni har en som förföljer er, det är SU. Ja, jag har koll på honom. Han ligger snett under oss. Han gör ingenting än. Nej, men alltså, de har ingen koll på det som kommer ut över vattnet. Så de är ju säkert nyfikna på det, men... Vi ska se till att de klarar sitt uppdrag. Det är jätteviktigt att Mighty One kommer in över land så de får släppa sina kurser. Vi stränga in mot dem. Har vi weapons free på den här trailern då? Ja, om man skjuter på er så skjuter ni tillbaks. Annars så låter ni bli och skjuta. Jag hoppas att de är weapons free om de försöker skjuta på Mighty också för den delen. Ja, det ska de inte göra. Börjar de skjuta på Mighty så då har ni free skjuta på dem. Då får ni jaga bort dem och vill de inte förstå det så då skjuter ni på dem. Då tar vi ett omtag här, Thor, så att vi kommer in till strax före Mighty då. Ja,
Han ligger ju bakom mig lite grann här, så jag svänger lite norrut, så kanske du kan kliva in bakom han. Ja, jag svänger lite västerut, så att, perfekt. Bra. Bomb på målet. Jättebra, jättebra. Följer han efter dig eller mig? Han följer efter dig, Tor. Tror alla mål i byn är förstörda. Fan också, de där bomberna träffar fan ingenstans idag. Ja, vet du vad? Nya mål här. Ni har en unknown flight där uppe. Vänta, ska vi se. Han ligger fortfarande bakom dig där, Tor. Sonic, lightning. Hur många bomber har du kvar? Gå in och lås upp den. Lightning från Odin. Ska jag låsa upp den? Lås upp den. In kvar. I byn. Lightning från Odin. T-5 som... Jag kommer gå in med CCIP och fälla min sista bomb på det viset. Lasern verkar inte vara tillförlitlig. Så jag kommer fälla CCIP. Lightning från Odin. Inte nu. Okej. Jag har en... Yes, så nu. Jag är... Fan också! Ah! Oj nej. Var du nedskjuten nu av mot SAP-band? Nej, jag glömde stänga av laser när jag skulle göra en icke-laserfällnings... Så den gick ju på den felaktiga laserpumpen. Ja, jag har den också. Ja. Lightning 1, slut på ammo. Sonic, det är upp till dig. Har du koll så du kan gå identifiera ett flyg, några flyg? Svar ja, Lightning kan gå identifiera flyg. Då kan du styra mot 04844 nautical. Jag har en 2-3 grupp där som är unknown. Ligger på 10-11 000 fot. 048. Sture har visuellt på 3 kontakter klockan 12. Första kontakten är lite framöver. Sen så 2 trailing. Jag har visuellt på 3 stycken SU-25 Frogfoots över bergen i formation. Jag går in och tar närmare titt. Ja, gör så. Det är ju dock en SA-2 rakt framför mig nu då. Ja, men då den ska du vänta lite nu. Målet alltså... ligger inte så att du kommer inom räckvidd för SA. Ja, så det är ju blått. Det är blått där, så du borde vara safe. Det röda... Fienden har attackraketer och bränsletankar under vingarna. Jaha, vart är de på väg då? Vi får hålla lite koll på dem. Men jag vet inte om man ska försöka chansa bort dem därifrån. Ska de... Vad håller de på med? Jag kan sätta en sidewinder i dem om du vill. Men jag tror inte de andra två blir särskilt glada över det. Nej, det ska du inte göra. Nu ska vi se. Man kan ju bara ha lite, visa sig lite stöttig där kan man ju. Jo tack, jag är på väg. Odin Sander har slutfört sin uppgift. Jättebra. Där har vi dem. Jag har en bild på krigsbrottslingen. Ja, jag ser ingen rökpelare någonstans här. Jag har gott om bränsle kvar för att avsluta den här fyrgruppen. En lastbil förstörd. Jättebra. Bra där. Shooter, jag har 2 stycken M9 om du behöver undsättning och så. Jag uppfattar att jag vill ta en i den. Hello beautifuls. Vi har återbesök från Legosoldaterna. Det här är L39. Ja, de ska ni ta ner. De ska vi inte missa den här gången. Uppfattat. Försök om du kan. Har vi någon De har avlossat mot mig, Ja, skjut. Jag har bara 2 sidewinders, så jag drog precis iväg den ena. Oklart om jag träffade dock. Sonic går emot dig, shooter. Uppfattat. Jättebra Sonic, nu ska vi se. Var är du? Behöver du inledning där i tittat eller har du koll? Fan, jag stannade ut där. Okej, konvoj förstörd. Jag tror jag fick en L39. Jag fick en fallskärm i alla fall. Sonic till Odin, höjd på fienden med shooter frågas.
De är på, nu ska vi se, 11 000 fot. 11 000 fot. Shooters dyker just nu. Jag ser contrails. Har Thunder någonting att skjuta? Där har de. Jag är på väg mot Fox two. Shooter. Jättebra, jättebra. Splash 2, splash 2. Yes, very good, very good. Jag drar mig ur, jag har inte någon akan kapsel ombord, så jag är tom. Jag är Winchester. Pull up. Shooter återvänder till bas. Trenched run defense. Just det. Ja, jag har låst den i varje fall, så bara för att... Robot i luften är friendly, ja. Oops. Nu skjuter de luftvärnet på honom. Gott. Pull up. Aj då, lite hård landning där, men det... det är bara lite gnistor, så allt verkar funka. Jag tror jag har punkat på ett däck, men efter den där landningen, om det är den enda skadan, så får jag fan mig klassa mig lycklig. Tror du av banan? Nej.